äta nu? Det blir pajtollar! Ja, fast jag gör dem lite starkare. Lite svagare menar jag, för att mindre kryddor. För jag tänkte på ungarna, det blir starkt i halsen och alltihopa. Och så blir vi av med de här gamla bönorna som jag alltid liggande så pass länge. Det kommer att bli jättegott tror jag. Åh, fin! Diska, lilla fint! Plats!